Secretaria Nacional de Ameaça. Combate. Passera nu direkt. Passera nu direkt för att pressa ner hans knä och passera. Upp, stanna upp, ställ dig upp. Bra, pressa ner den där. Kallo, ställ dig upp. Ta ut din arm. Ställ dig upp istället. Ställ dig upp. Få ut din arm. Ta ut din arm. Så är jag. Ta den utanför hans ben. Lås benet, Linus. Få över din rygg. Fånga hans ben. In med hocken. Där är jag. Fortsätt runt. Där, andra hocken snabbt. Så. Upp. Vinkla höften. Så, fortsätt rulla. Bara. Platta ut den. Fortsätt. Så ja, därifrån kommer vi på plats. Kolla starmen, Linus. Måste ju in den igen. Inte på mage. Fortsätt rulla. Ta oss loss därifrån. Jack ut. In med höften, Linus. Jobba in. Det är jobbigt. Jacka. Så ja. Tryck med hälarna in med höften. Kom igen nu. Där ja. Jacka. Jag tycker det är jobbigt. Få en arm fri, Linus, och gå över hans arm. Han hakar upp hela tiden, det är bara slå in den. Alla som ska vara med, öppna, kom igenom. Så, byt arm. Jobba den. Han måste jobba på och platta ut den. Pressa på ett knä, försök få ut höften. Ut med. Rulla, stanna inte på knäna. Fram med höften, bort med hälarna, platta ut. Stanna inte på knäna. In med armen nu, det är bara in under hakan på. En och en halv kvar, försök ta det loss nu. Det går att sätta under hakan också. Så ja, in med den djupare. Djupt. Ja. Vrid ut höften nu så du kommer in i hans gard. Vrid ut höften! Pressa in hälarna, Linus. En minut kvar. Man ska inte ha utrymme att vända sig. Vrid ut höften! Så, jobba ditt stryp i lugn och ro. Vi är det på poäng, Linus. Ta ett lugnt. Vi har kontroll. Du har koll positionen. Jobba strypet. Jag kan det. Kallo, öka nu. Ta dig loss därifrån. Börja röra dig. Pressa på hans knä. Ta dig loss nu. Jobba strypen. Fortsätt. Håll kontrollen bara, Linus. Det är
alldeles strax över Linus, du har, kom igen. Klappa inte, klappa inte, klappa inte, klappa inte, klappa inte. Hallå? Eller? Ja.